En banan kostar X kronor och ett päron kostar 2 kronor mindre. I skolans kafeteria kostar tre päron lika mycket som två bananer. Och Då ska jag ställa upp en ekvation för det här. Då, så då ser vi att tre päron, så tre gånger priset för päron. Jag kan byta färg här. Tre X minus två är lika med två gånger priset för bananen, alltså två gånger x. Så där har jag min ekvation.